på er och välkomna till den här videon. Om du är ny på kanalen så glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Idag ska vi prata om självförtroende. Och självförtroende, enligt mig, är så himla viktigt. I sociala sammanhang och i jobbsammanhang och när det kommer till kärlek. Och i alla delar av livet egentligen. Det är så viktigt att ha självförtroende för att våga göra allting som man vill göra och inte begränsas av oron för vad andra ska tycka och tänka. Och jag är övertygad om att alla kan bli självsäkra, oavsett hur blyg eller osäker man är. Och självsäkerhet är ju någonting som kan gå upp och ner genom livet. Jag själv skulle klassa mig som självsäker. Jag var väldigt självsäker när jag var mycket yngre och sen blev jag mer osäker och blyg och sådär under främst under gymnasietiden och därefter. Men sen för ungefär ett år sedan så bestämde jag mig för att jag skulle jobba på min självsäkerhet och på min självkänsla. Och jag tycker faktiskt att jag har kommit väldigt långt under det här året. Jag gick hos en kurator i höstas som först skulle hjälpa mig med stress och panikattacker som jag hade då. Men som också hjälpte mig väldigt mycket med hur man blir mer självsäker i sociala sammanhang. Det var också ungefär ett år sedan som jag faktiskt startade den här YouTube-kanalen. Och då hade jag gått och funderat ett ganska långt tag på att starta en YouTube-kanal. Men jag var väldigt rädd för vad folk skulle tänka och tycka och sådär. Men så sen då när jag faktiskt startade YouTube-kanalen och när det väl började gå bra för den, så var det någonting som verkligen boostade mitt självförtroende. Och numera så bryr jag mig typ inte alls om folk tycker att det är konstigt eller fånigt att jag har en YouTube-kanal. Men jag tror när det handlar om att bygga upp sitt självförtroende så tror jag att det handlar mycket om att ha ett positivt tankesätt och att helt enkelt träna upp självförtroendet. Så i den här videon ska jag ge er lite konkreta tips på hur man gör för att bli mer självsäker. Tips nummer ett är att ha mål och uppnå dem. Det kan vara mål inom exempelvis träning eller skola eller vad som helst som intresserar dig. Och du ska gärna skriva upp de här målen och det ska vara väldigt specifika mål så att du vet när du har uppnått dem. Så exempelvis, istället för att ha som mål att jag ska få bättre kondition så kan du istället ha som mål jag ska kunna springa 10 kilometer. Förstår ni skillnaden? För att på så sätt så kommer du komma till en punkt där du vet att nu har jag uppnått mitt mål. Och då kommer du att bli väldigt glad och stolt över dig själv. Det finns ingenting som boostar självförtroendet så mycket som att uppnå sina mål och prestera bra. Tips nummer två är att ta hand om dig själv genom att exempelvis äta bra, röra på dig, ha bra hygien och ha en klädstil som gör att du känner dig fin och som avspeglar den du är. Och självklart ska självförtroende främst komma från insidan, men att ta hand om sig själv, både på insidan och på utsidan, är någonting som verkligen kan ge ditt självförtroende en boost. Det är väldigt viktigt att du känner dig nöjd med dig själv och att du känner att din utsida avspeglar den du är på insidan. Tips nummer tre är att fake it till you make it. Bete dig som att du är självsäker så kommer du till slut att övertyga dig själv om att du faktiskt är det. Det här handlar mycket om psykologi och det är faktiskt bevisat att om man har ett självsäkert kroppsspråk genom att exempelvis ha axlarna bakåt och le och våga ta plats så känner man sig automatiskt mer självsäker. Nästa tips handlar om att få bättre självkänsla. Med andra ord att inse hur fantastisk du faktiskt är. Så fundera över dina positiva egenskaper och det du är bra på. Och skriv gärna ner det så att du kan påminna dig själv de dagarna som självförtroendet inte är på topp. Och alla har någonting som de är bra på. Så om du inte tror att du är bra på någonting så beror det helt enkelt på att du inte har hittat det du är bra på ännu. Och i det fallet kan det hjälpa att testa på lite olika saker för att hitta din grej. Och det är också viktigt att droppa människor i din omgivning som drar ner dig och får dig att må dåligt. Dina vänner ska lyfta dig, aldrig dra ner dig. Och ett bra självförtroende handlar ju delvis om den sociala delen. Det hör ju till viss del ihop med blyghet och sådär. Så öva på att vara utanför din comfort zone och att våga ta mer plats så kommer det att bli lättare med tiden. Där handlar det verkligen om att tvinga sig själv att våga och att öva, öva, öva på det. Och det här är någonting som jag har pratat om förut också. Men
Inse att det inte är hela världen om du bjuder ut någon på fika och personen säger nej, eller om du drar ett skämt och ingen skrattar. Låt dig inte begränsas av rädsla för saker som egentligen är ganska oviktiga. Det handlar om att ändra på sitt tankesätt. Och det är ganska svårt, men det går. Det kommer alltid finnas folk som tycker saker om dig och som dömer dig. Och det är klart att man alltid bryr sig lite om vad folk tycker. Men jag tror det är så viktigt att komma till den punkten där man gör saker för sin egen skull och inte för andras. Jobba hårt för att du ska vara stolt över dig själv, inte för att andra ska tycka du är framgångsrik. Och köp kläder för att du känner dig fin i dem, inte för att alla andra har såna kläder. Jag tror att när man slutar att leta acceptans och uppskattning utifrån genom exempelvis likes på sociala medier och komplimanger och sånt, och istället jobbar på att känna sig nöjd och stolt över sig själv, jag tror att det är då som man kan leva fullt ut. Och om det finns någonting som du vill göra, typ om du kanske går runt och funderar på att starta en YouTube-kanal, eller om du vill sjunga på skolavslutningen, men du vågar inte för att du är rädd för vad folk ska tycka, eller rädd för att misslyckas, gör det bara. Alltså, jag vet att jag upprepar mig nu, men låt dig inte begränsas av folks åsikter, eller av dina egna rädslor för den delen. Det värsta som kan hända är att du misslyckas, och när vi misslyckas, det är faktiskt då som vi lär oss som mest. Om ni bara ska ta med er en grej från den här videon, så är det här. Att ni har bara ett liv, så skit i folks åsikter och gör din grej bara. Jag vill ta upp en sista grej också, och det är det här med sociala medier. Det känns som att det är väldigt vanligt att framförallt unga går in på sociala medier. Och så tänker man, shit, hon är så snygg. Hon verkar ha så himla många vänner, han är ute och reser igen. Och så jämför man sig själv med de här personerna och mår dåligt över det. Och jag tror det är så viktigt att komma ihåg att på sociala medier visar folk, eller i alla fall de flesta, upp den bästa och snyggaste sidan av sig själva och sina liv. Sociala medier speglar inte hela verkligheten. Så försök verkligen att inte jämföra dig med folk på sociala medier. För det är en sån grej som jag verkligen tror kan skada ens självförtroende. Och om du följer vissa konton som du känner bara ger dig ångest, följ inte de kontona då. Det var allt som jag hade för den här videon. Hoppas att ni tyckte om den, och i så fall så får ni väldigt gärna tumma upp den. Tusen tack för att ni tittade, och så ses vi som vanligt i nästa video. Hejdå!